Hallo eller? Hallå? Gött. Nu ska vi köra lite lek på scenen igen. Jag vill ha... Ska vi få fram 12 pers? 12 pers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Den här är inte kladdig, bara så ni vet. Har vi två till? Två till. Två till. Kom igen nu. Perfekt och perfekt. Skor ska av. Det är alltså ett mega twister som ska köras idag. Vet alla hur twister går till? Bra, för jag ska förklara det ändå. Det är nämligen så att borta där borta vid Spex så håller han inte upp en platta. Nu håller han upp en platta. Och på plattan så har vi höger hand, höger fot, vänster hand och vänster fot. Och han ska helt enkelt snurra den där grejen, och det gäller då alltså för deltagarna att placera ut fötterna eller händerna där vi säger att de ska vara. Så där till exempel har vi en det är en vänster fot röd. Vi kan faktiskt börja med det. Alla går ut och tar en vänster fot på röd. Känner alla sig redo? Har vi alla vänsterfötter på röd? Se där. Ja, är alla med eller? FOH, kan vi köra lite musik på det här också kanske? Perfekt. Då kör vi helt enkelt snurra that shit. Höger hand, höger hand, grön. Ni får, ni som är på högersidan får ta högergröna och ni som är på vänstersidan får ta vänstergröna. Så ja. Så kan alla vara med och leka. Man får inte ha i knän i detta spelet. Inte heller rumpor på bigolv den här gången. Yes, snurra igen. Och då blir det så mycket som höger... Ja, den har vi den. Snurra igen. Vänster hand grön. Ja, ni får köra samma den här gången. Det finns inte plats än så länge. Snurra igen. Höger hand blå. Inga rumpor i. Ja, jag vet. Och då är det höger hand grön. Och snurra igen. En väldigt statisk träning det här just nu. Höger hand, nej, vänster hand grön. Det är ju snurra igen. Du får variera kraften lite så vi inte får samma sak hela tiden. Där har vi någonting nytt. Det är en höger fot gul. Snurra inte så mycket, det räcker med ett varv liksom. Det räcker med ett varv så bara snurra löst. Det är inte spänning ännu, vet du. Höger hand röd. Vänta lite. Ni som är på högersidan, ni måste ta högerröda. Och ni som är på vänstersidan måste ta vänsterröda. Sådär ja, nu är det riktigt, nu kan vi snurra igen. Då blir det alltså höger fot grön.
Där åkte en ut, jajamän. Höger fot grön. Ja, avsiktlig putting gills inte. Oj, jäklar. Då är det flera som har åkt ut. Härligt. Ja, men då snurrar vi igen. Höger hand grön, det har vi den. Nej, det har vi inte. Höger hand grön. Vänster hand röd. Högerfolket på högerröda, vänsterfolket på vänsterröda. Ni brukar baka. Där. Och så knät ska ju inte vara i heller, va? Nej, du får inte ha i knät, för då åker du nämligen ut. Sådär, ja. Nej, men då är du tyvärr ute. Ja, nu. Då är det vänster hand gul. Det är en höger hand blå. Vänster fot gul. Vänster hand blå. Nej, höger hand blå. Det har vi redan gjort, eller? Vänster hand grön. Jep. Höger fot grön. Vänster fot blå. Oh. Höger hand blå. Höger hand är redan blå. Då tar vi nytt. Höger, nej, vänster fot blå. Det har vi redan. Höger fot, eller höger hand gul. Vi ska ta in en ny regel nu, bara för att få det ännu svårare. Det är alltså, från och med nu så får ni inte ha fot eller hand, eller alltså, ni får inte ha saker på samma plupp från och med nu. Då är det alltså röd fot på vänster fot. Röd vänster fot. Röd vänsterfot. Vänsterfot grön. Och som sagt, det får inte vara en redan ockuperad platta. Så du måste ha din vänsterfot här istället. Du har din vänsterfot på samma som han har sin högerfot, det är det. Ja, okej då. Det är inte din egna nu då. Höger hand grön. Okej, vi kör en till. Alla var redan upptagna. Höger hand blå.
Vänster hand blå. Höger hand grön. Höger hand röd. Ja, ah, det var i och för sig coolt, men skitsamma. Sakta, sakta. Höger fot blå. Vänster fot grön. Där nere han. Vänster fot blå. Vänster fot gul. Höger hand röd. Det har vi då. Vänster fot blå. Höger hand gul. Vänster fot blå. Det har vi redan. Vänster hand grön. Tänk på att det ska vara på er egna sida. Ni är fortfarande på vänstersidan här. Du ska vara på din egna sida här. Där släppte du din blåa fot. Så vi räknar det som minuter tyvärr. Vet ni vad? Ja, för vi ska nämligen göra så här att vi ska förflytta oss till att bara ha den halvan av planen. Ja, ställer upp, för nu är det semisar här. Så, då tar vi spex, spin that shit. Vad har vi? Vänster fot blå. Snurr. Ja, det är vänster fot. Ja, nej, vänta, det var en hög. Vänster hand blå. Vänster hand röd. Höger hand blå. Ja, men de får ta varandras blå. Ja, perfekt. Höger fot gul. Spinnermannen kommer nu. Där ja. Vänster hand grön. Höger hand gul. Höger hand gul. Vänster hand gul. Japp. Höger fot grön. Vänster hand grön. Eller höger hand. Nej, vänster hand, sorry. Höger vänster. Det är vänster. Höger hand röd. Höger hand blå. Höger fot grön. Det är den. Vänster hand röd. Det har vi redan. Nej, det har ni inte alls.
Vänster fot grön. Ja. Det var jag som satte. Höger hand grön. Eller gul. Gul. Höger hand röd. Höger hand grön. Grön. Och så kom ihåg, ni får inte ha eran fot på den gröna. Vänster hand grön. Har vi någon som tar i med knät? Nej, det ser faktiskt bra ut här. Ja, det ser bra ut. Vänster fot gul. Höger hand blå. Oh. Där ja. Vet ni vad? Vi ska köra en ordentlig final med er tre här nu. Så nu viker vi. Ni kan resa er upp. Och så bara hjälp till lite här med presenningen så viker vi den hit. Så. Och nu får man som sagt då inte stå på sin egna. Och ja, ni kan det här. Vi har höger hand, nej vänster hand, grön. Höger fot gul. Vänster fot röd. Höger hand blå. Höger hand blå, snurra igen. Ja, men snurra igen. Snurra igen. Där har vi en vänsterfot blå. Höger hand blå igen, snurra igen. Ja, det där är en höger hand röd. Höger hand gul. Inte redan ockuperad av eran egna. Bra. Vänster hand röd. Höger hand gul. Det är de. Vänster hand röd, det är de också. Höger fot, nej vänster fot blå. Det har de redan också. Höger hand grön. Höger fot gul, det har de. Vänster fot grön. Vet ni vad? Vi ska göra en ny regel. Vi ska inte snurra längre. Vi ska bara göra det jag säger. Nej, inte resa er upp. Stå kvar där ni står. Ja. Så, då vill jag ha en höger fot blå. Blå, du får gul. Oh, nice! Okej, då vill jag ha en höger hand röd. Ja, det är snyggt det. Vi har fast en mästarna här. Det här är välförtjänt. Vinsten som vinner det här. Jag vill ha en vänster fot gul.
Och så vill jag ha en höger hand grön. Nu vill jag ha en höger hand blå. Och så vill jag ha en vänsterfot röd. Man får inte ta på sin egna, men det är ingen som har på sin egna. Eller jo, oh, nej det har de inte. Det ser nice ut. Här. Okej, men då kör vi helt enkelt vänster fot grön. Och så kör vi höger fot röd. Höger fot röd. Där är knät i tyvärr, sorry. Och så kör vi, nu får man inte ockupera en som redan är ockuperad, för nu har vi tillräckligt många helt enkelt. Så då kör vi höger hand gul. Vänster fot blå. Vänster fot röd. Och så tar vi höger hand grön. Och så tar vi vänster fot gul. Du, där satt du ner lite grann faktiskt. Jag tror vi har en vinnare, du satt ner där. Sorry alltså. Vi har en vinnare! Äntligen! Bra match, väldigt bra match. Och du har vunnit ett presentkort på 255 på Inet. Gratulerar! En stor applåd! Kom igen då, hallå! Gött!